Smart Silo underlättar ju för mig att veta hur mycket, hur många dagar jag har foder framöver. För att jag, det är väldigt dyrt, som alla som har djur vet. Ja, står man utan, i detta fallet, koncentrat, så tar det inte många dagar innan det påverkar produktionen. Och då hjälper Smart Silo mig att hålla koll på så att det aldrig blir tomt i sig. Hej och välkomna till Landakullen som ligger i Västergötland. Vårgårda är det samhället som vi har närmast till. Ja, min bror Erik bor på gården och är femte generationen i vår familj. Jag och yngre brodern bor på varsina gårdar lite längre bort. Så driver vi Landakullen AB tillsammans. Ja, vi bedriver växtodling och gör foder till våra hönor. Så äggproduktion, ungefär 40 000 frigående utehöns äter spannmålen som vi producerar på åkern. I äggproduktion har vi 3 anställda. Erik är ju äggledaren och har koll på detta. Men lite kort så startade vi första omgången 2003, frigående inomhus med 30 000 platser. Sedan så för 2 år sedan så började vi vår resa mot frigående ute och byggde en veranda. Och nu har vi även inredning på verandan, så nu har vi 39 900 frigående utehöns här. Generellt kan vi väl säga att vår drivkraft är att producera livsmedel så bra som möjligt. Jag tycker det är roligt att köra tröskan på hösten. Det är också en drivkraft. Så, ja, men hållbara affärer, hållbar livsmedelsproduktion och bra mat. På silosen här borta så har vi Smart Silo från Lantmännen. Där jag har en kamera som tittar hur mycket jag har kvar, så att jag kan gå in via telefonen och kika hur många ton jag har kvar i silon nu och har den räknat ut hur många dagar jag klarar mig tills jag behöver fylla på igen. Han har räknat ut att det går åt 1 ton 180 kilo om dagen. Så får vi även en graf här, så jag ser att den 21 fick vi foder här, och så ser man hur det dalar. Det finns även en kamerabild där vi kan se, i detta fallet så kan det vara så tänkbart att jag har något lite läckage, så det kommer in lite vatten i det. Och även hur varmt det är i silon. Ja, men varför du ska investera i Smart Silo, det är om du känner som jag då, att du vill ha koll på precis hur många kilo du har. Du kanske vill hoppa över det här momentet att du bunkar och slår och kollar i de här och tänker att nej, men det räcker några dagar till. Och så beställer du foder och så visar det sig att det var en dag för sent. Du fick fodret så att du stod utan en dag. Det är där de stora pengarna att spara, att inte stå utan foder. Så ser jag. Ja, men jag är inte alltid hemma. Och då är det ju väldigt bra att man får en påminnelse på mejlen att nu är det 5 dagar kvar tills silon är tom. Så att kolla så att det är beställt foder. Det är svårt att sätta kronor och ören på det, det tycker jag. Men det är kontrollen man har på vad man har i silon. Det tycker jag är skönt.